Ja, ett nytt ansikte. Nummer 20, Micke Hedlund. Ja. Välkommen till Wings. Tack ska du ha. Jag har ju läst lite grann på hemsidan bland annat varför du valde Wings. Kan du utveckla dock för de som inte har läst? Ja, alltså i grund och botten så var det väl att jag hade väl kanske tänkt att trappa ner lite, men fick tillbaka suget och kände väl för att jag är 23 år och kan väl fortsätta ganska många år till egentligen. Sen hade jag tjejerna i Stockholm, så jag sökte mig hitåt, landade här. Och du har varit här, vad blir det, sen månadsskiftet? Ja, ja. Stämmer. Hur känns det? Ja, första tiden har funkat skitbra. Trivs väldigt bra i laget och ja, det trivs bra där jag bor. Och, bor du i Märsta eller? Nej, jag bor i stan. Jaha, ja, du pendlar. Ja. Men det funkar bra, så ja. Det är skönt. Det börjar ju bra sist tänkte jag säga, i onsdags. Ja. Två baller direkt. Ja. Är du målskytt? Är det så man ska se dig? Det är väl den bilden man har i alla fall, vad jag tror. Men det var ju mycket så förr och har väl egentligen fortsatt så ganska helt okej på senare år också. Men i grund och botten är jag väl en målskytt. Sniper. Härligt. När du lirade i Visby Roma, då var du ju här någon gång. Ja. Mötte Wings både här och hemma på ön. Stämmer. Det var vissa gånger tuffa bataljer, men jag tror Visby Roma gick väl segrande ur de flesta. Ja, så kan det nog varit. Ja. Jag har lite dålig koll. Ja, det är många matcher. Ja. Det blir ju så. Du sa att du tappade sugen ett tag. 23 bast och tappa sugen, det tycker jag låter lite oroväckande. Ja. Ja, då var det 33. Exakt. Ja. Men det blir mycket runt, va? Inte bara, det är mycket runt, alltså livet är inte bara hockey, utan livet är mycket mer. Ja, det är väl livet i ettan liksom. Du jobbar, och åker och tränar, kommer hem sent. Det är väl det livet man får ta. Då liksom. Måste man vara sugen. Ja. För det sliter. Vad tänker du om Wings denna säsong då? Vad är allettan som mål? Ja, absolut. Ja. Förra säsongen var ju en bra säsong för Wings. Ja. Gick ju ganska långt, eller gick ju långt. Och vi ska väl gå längre i år, tänker jag. Ja, förhoppningsvis kommer det bli så. Och jag hoppas väl att man kan vara med och hjälpa till på vägen. Mm. Du lirade med Gurra och Jeppe sist. Ja. En line som jag tyckte, jag såg i matchen, jag tyckte ni hade bra kemi. Ja, det har känts väldigt bra. Ja. Det var så vi startade när jag kom också och vi har väl fått träna ihop några gånger nu så att, ja. Det känns som att det kan vara en line som kan få hålla. Ja, absolut. Imorgon då? Forshaga? Ja. Hur känns det? Ja, det ska bli kul. Träffa lite gamla ansikten och sådär så att det, ja. Det blir mycket tufft på isen. Ja, det blir det nog. Det brukar vara så. Jag känner väl egentligen stommen där som vi får. Har de samma stomme så att säga? Har de fått behålla många spelare? Ja, de har en del kvar. Sen har de väl fått in lite nytt också tror jag. Så att... Finns det något samarbete där med Färjestad eller? Nja, ja, det är väl lite mer. Förra året var det så att vi hade väl några från J20 som kom och prova på. Och de har väl fått, nu tror jag vissa har gått över permanent. Spännande. Jag säger till dig som jag säger till de andra att vi kommer mötas igen under vintern här. Och framförallt när du gör hattrick, då dyker jag upp direkt. Ja. Vi kör imorgon. Ja. Och så vinner vi. Tack ska du ha. Tack.